Hej, en kaffe och två biskvier, tack. Absolut. Shit, är inte du bussen? Jo, hej. Shit, vad coolt, tja. Vad ska du ha på då? Två biskvier. Så, vad ska jag börja få ha? Vadå? Nej, jag läser din blogg. Jag har bara sett att du gått upp i process. Jag har sett att de har fått en sån dubbelhaker. Asså, är du skön eller beter dig? Fan. Allvarligt talat. Stick härifrån. Vi inte har det här inne asså. Stick härifrån. Inte jag. Jävla mitt asså. Allvarligt talat. Går det bra så? Ja, tack. Absolut. Det är ingen fara.